Det första du ska tänka på det är att du ska glädjas åt det beslutet. Att du vill bli gravid och att ni vill starta en familj. Det är jättehärligt. Det andra som du ska tänka på det är att du ska vara ute i god tid. Så långt som ett år i förväg så kan det vara bra att prata med sin reumatolog så att han eller hon kan hjälpa dig att planera den eventuella medicinering som du har så att det blir bästa möjliga utgångsläge för en väl monitorerad graviditet. Ja och nej. Din fertilitet är troligen inte nedsatt så att du har goda chanser att bli gravid. Men har du samtidigt en väldigt aktiv sjukdom så kan man behöva behandla din sjukdom först så att den är i ett lugnt läge för att kroppen ska orka ta emot en graviditet. Och det ska vi ju tänka på att det är många av oss som har kommit till utan att det har varit planerat. I det fall att man har en bakomliggande sjukdom så är det alltid bra att planera innan. Det som du ska tänka på då det är att ta kontakt med din reumatolog så fort som möjligt. För att ni ska kunna ta hänsyn till de mediciner som du har tagit i samband med att du blev gravid. Och lösa resten av graviditeten på bästa möjliga sätt. Den vanliga mödravårdscentralen som alla går till, de tar ju hand om den normala graviditeten. Beroende på i vilken fas du och din sjukdom är så kan du behöva gå till specialistmödravården också. Mitt förslag är att man kombinerar det här. Att man både går på vanliga mödravården och på specialistmödravården. Då får man både den vanliga förberedelsen där man tar fasta på det som är normalt. Och det finns ju mycket i graviditeten som är normalt även om man har en reumatisk sjukdom. Och så det som man behöver extra stöd med, extra kontroller vad gäller din hälsa och barnets hälsa. Det får man hjälp med på specialistmödravården. Ja, jag skulle säga att det påverkar din graviditet åt det bättre hållet om du fortsätter att träna. Om du fortsätter att göra de saker som du känner att du klarar av och som du vill göra. Då blir du glad och stark och då mår också barnet bra. Är det så att du känner att jag orkar inte träna på samma sätt som jag gjort förut? Gör inte det då. Anpassa din träning till det som passar bra för dig och det barn som du väntar. När man blir gravid så är det vissa saker man ska tänka på när man vad gäller kosten. Och det är Livsmedelsverket som ger ut om den vägledningen. Och det kommer du få information om på mödravården. Det går också in på Livsmedelsverkets hemsida och titta vad de rekommenderar. Vissa fisksorter ska man vara försiktig med under graviditeten. Men det har inte med din bakomliggande sjukdom att göra utan det är lika för alla som väntar barn. Ja, dels så har du ju mer i din journal in till förlossningen oavsett vilket skäl du hamnar på förlossningen så att säga om det är tidigt i graviditeten eller om du faktiskt är där för att föda barn så följer din journal med. Så det som ni har pratat om på mödravården det finns i journalen. Där kommer det stå att du har en bakomliggande sjukdom. Det är också så att inför förlossningen så brukar man prata om att man ska skriva ett förlossningsbrev. Det kan vara bra att skriva ner de tankar och önskemål som man har när man ska föda sitt barn. Ofta så är man väldigt påverkad av stunden och man kanske glömmer bort att säga det man har tänkt på mycket och man kanske inte känner att man kan kommunicera som man brukar göra. Så att skriva ner några punkter om vad man önskar sig skulle hända under sin förlossning, det är alltid bra. Det brukar man göra tillsammans med den som man har med sig på förlossningen. Och det är också någonting som barnmorskan på mödravårdscentralen pratar om. Så det kommer ni inte att missa.
Och en sak är ju att berätta att du har en bakomliggande sjukdom och att det beroende på var du befinner dig någonstans. Hur ont du har eller hur mycket din sjukdom påverkar dig. Du börjar med att prata med din barnmorska på mödravårdscentralen. Du ska också prata med den som är med dig på förlossningen, din partner eller goda vän. Sen är det saker som händer under en förlossning som man inte alltid kan planera eller förutse. Och mitt allra bästa råd till dig är att lita på den personal som du möter på förlossningen. De kommer att guida dig rätt och de har också varit med förut. De vet var gränserna går och vad som är bäst för dig och ditt barn. Och kan hjälpa dig i det beslutet som du kanske måste ta där och då. Det man vet är att de flesta läkemedel går ut i bröstmjölken och äter du starka potenta mediciner då måste du diskutera det i det här fallet med din reumatolog i god tid innan. Då har ni möjlighet att kanske ta bort något läkemedel, ersätta med något annat och du hinner prova och se hur du mår av det nya. Det kan också vara så att det går inte att ta bort eller ersätta det läkemedlet som du behöver. Och då kan man behöva ge barnet näring på något annat sätt, det vill säga med bröstmjölksersättning. Det man ska tänka på om man inte kan amma, det är att det finns många sätt att ge sitt barn den där närheten som man tänker att man får när man ammar. En annan sak som är bra det är att din partner kan dela på det här ansvaret med dig. Och ni kan båda få den här otroligt härliga stunden tillsammans med barnet. Och det som man också ska tänka på det är att den bröstmjölksersättning som finns i Sverige är av väldigt hög kvalitet och är ett jättebra alternativ om det är det som ni vill eller måste välja. Och att välja av en eller annan anledning att inte amma är inte sämre än någonting annat. Utan det viktiga för dig och för er är att ni försöker tänka igenom. Vad kan vi i vår familj? Vad orkar vi? Och vilken medicin behöver jag för att fungera riktigt bra? Det valet som ni gör, det är det rätta för er familj. Ansvaret för din läkemedelsbehandling, det har alltid din ansvariga reumatolog. Så det ska du prata med din reumatolog om. Sen är barnmorskan en väldigt bra resurs för att hjälpa dig att förstå hur det ska gå till att amma och hjälpa till med teknik och liksom hur du kan hitta tecken på att det går bra att amma. Men själva läkemedlet, det är alltid den behandlande läkaren som ska sköta det. Ja, det första man ska göra då det är ju att kontakta barnavårdscentralen. Där går ni tillsammans med barnet tills det börjar skolan. Barnavårdscentralen har vana sjuksköterskor som kan jättemycket om barn och därför är det bra. Du bör tala om för sjuksköterskan på barnavårdscentralen att du har en reumatisk diagnos. Har du dessutom fått biologiska läkemedel under graviditeten så bör du berätta det. För då ska barnet inte vaccineras under de första 6 månaderna. Men sen går det bra. När det kommer till dig så bör du också kontakta mödravårdscentralen igen. Där är man välkommen att komma på en efterkontroll. Det gör man dels för att höra hur känns det nu att ha fått ett barn och gick det som du hade tänkt dig och är det några frågor som ligger kvar. Sen är det också viktigt att ta upp frågan med preventivmedel. För dig som har en reumatologisk diagnos så är det också viktigt att gå tillbaka till din reumatolog. För att beroende på hur du mår nu så anpassar han eller hon den medicinering som du behöver för din bakomliggande sjukdom. Sen kan du och barnmorskan på mödravårdscentralen komma fram till vilket preventivmedel som passar dig bäst nu.
då har du all möjlighet att inte bli oplanerat gravid. Och det är det som är det viktigaste när man har en reumatisk diagnos, att man försöker planera det där lite grann.